Jag har just fått in den senaste rapporten från jordbävningen i Turkiet som alltså talar om över 12 000 döda. Ja, det är trist. Men vi avslutar med en liten kul nyhet. Det är Thomas Östros som idag presenterade utbildningsdepartementets eget förslag på hur man ska lösa bostadsbristen bland landets studenter. Okej, det var allt här från TVT direkt. Vi ses. Tjena. Adjö med er. Alläget. Att gapet mellan världens fattiga och rika länder ökat med över 70% de senaste 10 åren. Ja, det skiter väl jag i. Vi har slutat i alla fall med en liten kul nyhet. Ifrån Nepal där meddelas det att det var ovanligt många sökande till den årliga tävlingen Mr. Kulörtvätt. Ja, där satt den. Vi avslutar med det och det är dags att säga god kväll och tja och läget och godnatt och det där vanliga. Tja!